Kanzler. Precis, blev färdig. Precis. Mm. It was recently been modernist. Hantverkgatan 10. Vad var det här för? Grand Brothers, tror jag. Sköt med fast bänk. Kommer man åt vad som på den här? Ja, det gör man. Ja, vad gör man? Det var ingen stoppknapp. De har stoppat den. Nu ska jag göra en klassiker. Säga något. Våning 5. Can you? Härligt knarrande. Check this out. Nu. Nedre botten. That's it. Det kommer någon.